träffa huvudet på den. Den tappar delar i alla fall. Det blir som en bajskorv. Jag kan släppa mig så. Åh jävlar, vad fan när det kommer upp ända hit? Ja. Hur fan kan det komma upp hit? Är den ända uppe? Ja, den var det. Vad fan, den laggade ju sönder nu.